ser att Tony han köper en av Soros cyklar och det gör även Malin och ja, allihopa, det är Soros cyklar allihopa, så det är på lika villkor. Ingen har några egna grejer av de här fyra längre att visa upp här idag. Ja, det är bara mekanikerna som inte är glada. De har sex cyklar hit idag, så de är kvar.